Jag kommer ju bara ha så mycket. Ja. Jag ser ändå någon annan sak. Det är inte Nej, det får man inte. Den är kvinnan här då. Här. Vem är som Susanne hade? Nej, men hon dog nu. Jo, dog. Ja, hon dog just Gunilla. Hon bröt en ben. Hon tror att hon sparkade av. Ja. Vart avsparkat bort benen eller vad. Så tittade bort den. Ja. Jättesynd, för de hade så otroligt roligt med den där. Det funkar så jättebra. För jag hade ju några år när Susanne flyttade och bestämde sig för middag. Ja, så nu är det ju fantastiskt. Nej, Eva och Stine är det bra med henne. Nej, Eva gillar ju sen. Ja, precis. Hon har köpt, ja du vet ju kanske att hon har köpt. Ja, ja. Ja, nej men hur som helst så sa hon illa att jag nu kan komma lite bra. Det var det, jag tyckte jag ändå var inte bra. Hon hade ju jättebra där. Bara klappa nästan där handen här framför staden kan du bara köpa ut och se tillbaka. Nu börjar jag jobba lite.